Nu fucking kör vi. Nu. Vad är det nu då? Vad är det för frågan då? Alltså det här, jag tänker döpa om hela min stream. Gör reklam på Facebook, gubbar. Ni som sitter och kollar på mig nu, gå in och säg att nu är det fucking on. It's fucking on. Nu är det Whistle Battle version 2.0.7. Hänger du med? Nu, jag nu är it's för on. Fan förkylning. Ja, men, det är faktiskt jag med. Vad fan? Orättvist. Fett orättvist. Håll käften. Whistle Battle is on, döper jag om hela streamen till. Så där nu jävlar. Nu då, förstår ni, sätter igång och flöjtar, då kommer det spruta snor och flöjtar. Fan, jag hade världens bästa låt förut. Check my name, Bidu for Moderino. Herregud. Bidu for Moderino, thank you for the follow. Whistle Battle. Did I hear Whistle Battle hype in the fucking chat? Hollo August. Okej. Vem fucking känner sig mana? Ska jag börja? Ska jag börja vissla någonting så att de förstår hur stabila ni är på att vissla? Hänger du med? Okej, jag börjar vissla på. Don't worry, I'll be happy. Alltså jag är jättedålig att vissla där, kolla. Så, där förstår du. Det är en sån här vanlig medelsvenssons vissling. Så bra är medelsvensson på att vissla. Så. Okej, okay. Stensaxpåse. Stensaxpåse, vem som får börja? Jag säger stensaxpåse och på fyran säger ni vad ni har. Hänger ni med vad jag menar? Så stensaxpåse, typ. Ja, men herregud. Det var ju, herregud. Är ni med? Jaså, ja det är så det här, Tinko. Det där är medelsvenssons visslingen. Ja, jag vet det, Lomme. Jag fick $100 idag av en person. Och det var Vivontkowski. Så Koski, tack så jättemycket för $100. Nej, men det är lugnt alltså. Ja, det var bra, tack. Tack. Okej, okay, är du med då? Sten, sax, påse. Sten. Köttbit. Nej, men vad fan. Jag tror jag vinner med stenen. Den borde mosa köttbiten alltså. Men vad var det vi skulle köra det här för då? Ja, men det, vem som ska börja? Så jag menar, den som vinner sten, sax, påse. Det här är ju viktigt. Köttbit. 34%, det är ganska högt ändå, Supermus. Du ser så jävla glad när du visslar, jag vet. För jag visslar så här. Okej, okay, vann du nyss på bett, grattis gubben. Okej, okay, är ni med? Stensa på sig, den som vinner, den väljer vem som ska börja. Är ni med? Nej. Så jag säger sten, sax, påse, paff. Där säger ni vad ni vill ha. Amen. Det är tredje gången nu. Ja, men för Koski är helt jävla efterbliven. Han kommer ju från Vishbo. Han vet ju knappt vad sten, sax, påse är. Nu kör vi. Är du med? Sten, sax, påse. Påse. Fan, jag är säker. Ja, du sa påse. Koski. Koski, vem börjar? Tar du det själv? Jag får Luna göra. Nej, Luna får börja. Okej, okay, vänta. Jag måste höja upp er båda i te så att det här hörs ordentligt. Gubbar, innan ni har bättre voice activation på, eller hur? Japp. Yes, dra på bättre push to talk. För annars, det missar vissa av era toner annars, hänger ni med? För om ni har på push to talk så kommer den ta med allting ni säger. Och säg någonting båda två så ska jag kolla så att ni är ungefär jämna i volym. Ja, hallå! Luna? Ja, jag jobbar på det, helvete. Men säg någonting. Ja, ah, okej, okay. Jag höjer det lite. Push to talk. Vad så fan ska man ta space för att den är fett stor? Ja, ah, så space är fett stor. Så kan du bara hålla in den med hela näven medan du visslar. Nattpacka någon. Mr. Fire. Åh jävlar, du var för hög. Jag måste nog sänka dig lite grann. Koska var lite lägre. Change volume. Jag sänker dig typ så. Så, okej. Okay. Lunato. Have at it. Vad fan hände? Jag chokar. Jag skiljer på förkylning. Åh nej. Han chokade när det bästa kom. Hallå? Okej, det. Kom igen nu.
Okej, okay, här. Okej. Okay. Vem? Det här måste... Jag får köra igen. Nej. Vi gör så här. Vi kör bäst av 5 poäng nu. Det här är fucking jävlar. Vem vann? Den som visslade första, vad var det, förlåt? Det är Dancing Queen. Det var Lunatone. Eller bara Luna kan ni skriva här. Och den som visslade sist... Det var Koski. Vem vann? Koski eller Luna? Jag vill se spam nu. Luna eller Koski? Kom igen nu, gubbar. Visa. Nummer 2, ja, det är Koski. Koski på president. Koski. Åh, jävlar du. Luna. Hakim vann. Luna. Men det var några som röstade på dig. Men Koski tog hem första i alla fall. Ja, det tyckte han var väl förtjänt alltså. Som sagt, du chokade lite grann där. Exakt när det bästa var på väg. Ja, Koski, okej. Okay. Koski, då har vi 1 poäng till Koski. Håller någon mod håller räkning nu? 1 poäng till Koski. 1-0 Koski Luna. Då kör vi så här då. Eftersom du tog hem den, Koski. Visa var skåpet kan stå. Vad ska jag vissla nu? Ja, nu får du. Du tog hem den första. Då ska du visa... Vad fan i helvete ska vi stå? Ja. Vad ska man vissla för något då? Hasababa, det här är bättre än Viewer Games. Koski 1-0. Kolla, Lomme och Benny samtidigt. Tjena Bastichin. Du kommer in. It's perfect timing. Nu är det fucking whistle battle. Så kom igen, Koski slår den där killen. Ja. Okej då. Ja, men då kör jag... Den här mexikanska trudelutten. Åh, jag längtar. Emma, tack. Jag hörde att du failade lite grann där, Koski. Ja, det var failade för fort. Ja, det var choken där alltså. Fan i helvete, kan det bli 1-1 nu alltså? Okej då, Luna, nu är det bara bring it. Nu chokade fucking Koski istället. Snor sprutar du näsan på han. Det här, okej då. Från alla kroppsöppningar. Oj, snor från alla, jaha. Att, 7 av 10. Ja, alltså han ja, han chokade lite där på slutet. Okej, Luna. What is this song? Ja, jag kände också igen en sin åt helvete. Vem vann? Det här. Just a gigolo. Luna easy. Okej, okay, då var den första i Koski nu som körde mexikanska. Luna var den som körde Rip Ears. Okej, okay, nu det här är tight alltså. Det kommer nu. Kiosken, Luna, Koski, Luna. Oh, alltså Koski, Luna. Luna tar fan hem andra rundan alltså. Koski, det var din choke där. Du vet hur mycket de gillar din mexikanska. Ja. Har munnen för nära. Eller ta bort micken från munnen. Ah, okej, okay, ja. Du kanske ska ta bort det. Ha den lite längre ifrån då, Luna. Okej, okay, alltså, ja. 1-1. 1-1 nu. 1-1 Luna, Koski. Men nu är du. Nu är det Luna. Nu är det du som börjar. Thank you.
Lewandowski. Ja, det här är en BO5 alltså. Det här är best of five. Jävlar. Betta min Asimo på Luda. Ja, du är alltså Koski. Gör mig inte besviken. Gör mig inte besviken. Det är det jag säger. Ja, jag vet inte. Alltså kom igen nu, gubben. Det står alltså det där var stabilt. Det där var typ mellan 9-10 liksom utav 11, hänger du med? 9-11 kanske. Oj, oj, kom igen nu. Det är det med Lunaton också. När man säger åt honom att köra, han bara kör. Koska måste ta en liten runk. Han måste liksom, han måste göra ditten och datten. Han ska kolla upp lite låtar. Alltså, gör mig inte besviken. Kolla, Ville Noy, han vill inte att du gör honom besviken heller. Emma, du tycker Luna alltså. Han är stabil. Han har ju tränat. Man hör ju att Lunaton hade. He ain't cheating around nu. Kom igen. Ja, just det. Jag satt och lyssnade på musik. Ja, men... Men det är inte så lätt. Jag kan ju bara köra vissa. Jag kommer bara ihåg, liksom, jag kör alltid samma. Det blir skittråkigt. Ja, ja, men det är lugnt. Du har det här. Kom igen nu. Gör mig inte musiken. Hur många bettingprocent är det på deltagarna? Jag måste lista ut det här, alltså. Jag måste lista ut det här. Easy skill, kioska. Kosken, fan gays. Kom igen nu då. Det här är nästan walkover snart. Alltså... Kom igen, Koski, för fan i helvete. Du kan inte ge 2-1 till honom. Ah, det var lite svårt. Vad det där det? Vad that's it? Va? Oj, ja men nej, vad fan. Jag kan inte så här långa trudelutter. Ja, ah, jag vet inte fan alltså, det var stabilt visslande. Det var stabilt visslande, men jag blev lite besviken på längden på den. Hänger du med? Jag blev lite besviken på längden. Jo, på jo. Den. That's what she said. Alltså, ja, det, nu kör vi. Okej. Okay. Nu kör vi, gubbar. Vem tog hem det här? Koskis korta och stabila där på slutet. Eller Lunas väldigt vackra och långa. Är det stråpål på den här? Ja, jag tror det här, den här var tight alltså ändå. Han gjorde en stabil comeback. Nu börjar det bli spännande också. Eftersom det, hur vann? Det där står stavas vann. Sådär. Luna. Koski. Så. Ja, det här. Jävlar. Gå in och rösta nu, gubbar. Gå in och rösta. Det här är alltså för ledning 2-1. Alltså det här är match point. Den som vinner den här. Det blir match point för den. Hänger ni med? Koski var för kort men mjuk. Ja, det förstår du vad jag menar. Han kör lite grann som sin penis liksom. Den är kort och mjuk. Men den funkar bra ändå. Och är väldigt vacker. Och snabb. Snabb, ja. Oj, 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 oj. Det är så jävla jämnt. Det är så jämnt. Och in och rösta för fan. In and vote. Who won? Luna och Koski. I den här sista. Det är så jämnt, holy shit. 44-56%. Oj, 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 det här är så jämnt, gubbar. Det här är så jämnt. Alltså, nu är det bara in och rösta. Vad väntar ni på? In och rösta. Ring och rösta. Numret är 099. Alltså, vad är detta för jävla comeback? Folk röstar ju. Och jävla, alltså 48-52. Det här är så jämnt. 49-51. Alltså, det här 50-50. Jag lägger ner. Och Koski, han gick tillbaka till 48%, 49%, kom han upp till 51%. Det här är ju, det är helt sjukt. Det här är ju helt sjukt. Så jävla jämn. Det här är slutade vote sen. Easy. Uff! Oh, jävlar, ja, han tog jävla. Jag tackar alla som röstar på mig. Jag tror vi ger det här till 70 votes. När 70 stycken har votat, då that's it. Där drar vi gränsen. För nu är det 65. 49-51. Vi måste kolla. När 70 stycken votes är inne. 70 votes är inne. Då är det winnern. Folk trollröstar. Klart Luna. Lovisa, tack så mycket för followen. Kom igen nu.
Kum on Koski. Oj, oj, 50-50. Vad är det som händer? 66 röster. Det här är ju inte jämnt. 66 röster. Och Koski tog hem den nu. Tre röster kvar. Tre röster kvar. Tre stycken till för rösta. Åh, det är jämnt. Det är jämnt. 50-50 kvar. Åh, med två röster. 50-50 med två fucking röster. Ja, det här är ripp. Och Koski, vem på sista? Vem på sista rösten? Alltså, det var sista rösten. Ah. Ja, jag fick sista. Ja, jag, ah, jag vet inte fan om den. Jag sa 70 hoppla. Votes. Jag sa 70 votes. Ja, kolla, nu kom det 72. Ah. Nu blev det 50-50 igen. Nej, det här är trollvoting. Det stannade på 50-50. Ja, vet du vad vi gör då? Då är det 1,5 och 1,5. Det är så 1,5, 1,5. Det var spännande. Okej, Luna. Vinner man då om man vinner den här? Jag vet inte riktigt hur vi ska räkna. Men jag skitsar bara. Eller så får ingen poäng. Eller ska vi säga så här. 2-2. Båda får ett poäng var liksom. Vi säger 2-2. Det här är den avgörande. Det här är den avgörande visslingsbatten. Nu, jävlar. Det står 2-2 nu. 2-2. 2-2. Luna börjar. Final, gubbar. Final. Ja, oj, oj. Fucking bilt. Stabilt. Koski. Det där var alltså Luna. Det här var Luna. Is this comeback for Luna? Han är stabil alltså. Koski vann deras första match. Och herro Lovisa. Jag tror hon tror på Luna alltså. Kom igen nu. Jag tror fan också det. Nej, Koski, du, Koski. Hasse Andersson. Guld och gröna skogar. Det är många som requestar den. Det är många som requestar den. Var inte det där då? Vad heter det? Jurassic Park, ja. Bra skit. Kom igen nu, Koski. Du har många fans där ute. Gör dem inte besvikna. Godnatt, mannen. Godnatt på dig, Olle. Koski, take mamma moose power. Okej. Okay. Vilken hårresande final. Luna drar oss tillbaka i tiden med en riktigt, riktigt stabil Jurassic Park. Medans vi har Koski så kommer med lite mer nutidlig. Lite härlig, lite mer spralligt och glad. Vissling. Vem vinner? Det här, gubbar. Det här, gubbar. Jag höll för fan på att svimma när jag var klar. Jag hann inte. Okej.
Final! Who won? Ja, det här, det är så 2-2. Jag vill bara säga innan vi drar igång den här. Alltså det är riktigt stabilt visslat utav båda. Jag kunde inte vara stoltare än vad jag är. Oavgjort, ja, vi får se. Alltså, nu måste man ju nästan gå ut hårt och säga att hur många tittare är vi? Vi är 130 tittare. Ja, vi får nästan säga att vi är 100 fucking votes alltså, och sådär. Nu kör vi gubbar, det var in och rösta. Först till 101 röster, ja, vi lyckas komma upp i det alltså. Det är bara in och rösta gubbar, det är fucking bara in och rösta. Herregud. Ah, den förlorar jag ganska hårt. Du tror det? Oj, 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 oj. Oj. Ah, de kommer inte ihåg min sång. Åh, herregud. Ja. Ah. Det ska mycket till. Det är omöjligt. Även om vi får ihop 100 votes. Koski har vunnit. Nej, han har vunnit. Han har vunnit. Koski har vunnit. Var det äntligen klart nu då? Han fuskar. Ja, jag tror fan. Han sitter där med sin skinnflöjt liksom. Han drar upp ballen, sen visslar på den. Gör några små hål där kan ändra tonerna liksom. Jag kan få en applåd i kommentarsfältet till båda deltagande. Det var riktigt bra vissla ut över båda, men Koski var den mer stabila visslaren. GGVP. Oh.